älskade Anton. Jag förbereder en historisk present till dig. Och mitt namn är Ditta. Och jag är din mamma. Jag är din mormor som förberedde sig för att bli din mamma. Och det är därför jag heter mamma. Jag har älskat dig sedan du avlades. Och jag har tagit hand om dig redan när du var i mammas mage. För att du skulle bli frisk och stark i 150 år minst. När du föddes och växer upp nu så vacker och underbar som du är. Jag saknar dig varje dag och varje stund. För du är min enda Anton. Du är min enda arvinge. Och jag är den lyckligaste människan på jorden. För att du finns. Och här är ett album med bilder från vår retuma 1 historia. Vad som gäller ditt liv, ditt heliga liv. Och jag kommer gå igenom det albumet för dig. Och jag hoppas att du kommer få den. I varje fall så kommer jag skicka den till dig. Till Strängnäs där du bor. Jag vet inte om de kommer ge dig den. Och hur mycket det kommer bli kvar av bilderna i den när du får den. Ifall du får den. Därför gör jag den här videon. För att du ska se vad hade jag menat att skicka till dig. Ja, jag har beställt en kopp till dig. Så ser den ut. Och hoppas att du får dricka ur den. Och minnas din mamma och hur vi träffades. Och här är en stor kotte full av cedersäd. Det är en cederkotte. De ringande cedrarna finns det en härlig bok om. Full av visdom hur man ska förvalta den här magiska jorden som vi lever i. Och den ska du sätta på ett element så att alla säd trillar ut och du kan äta upp dem som nötter. Eller så kan du plantera dem och stort cederträd ska växa upp. Så lägg det på elementet. Lägg det inte i ugnen. För i ugnen kommer sederna förstöras. Och stekas upp. Men du vill ha levande cedersäd. Det är viktigt även när du äter dem. Att de ska vara levande. För att all näring ska komma väl till vara till dig. Och dina syskon kanske som du vill bjuda på nötterna. Och här är din underbara mamma. Hej lilla gosiga Anton. Hälsningar i julen 2017 till dig. Tyvärr så kunde jag inte vara med dig just nu. Så vi skickar en liten videohälsning som kommer för evigt finnas där. Så att du alltid vet att vi bryr oss om dig.
Och där kommer lilla Nimbus in. Där vi har två katter här. Han saknar dig också. Han vill också leka med dig. Men... Vi var. Men vi vill bara säga att vi älskar dig jättemycket. Och att vi vet verkligen att du saknar oss. Och snart träffas vi igen. Och har ett riktigt kul ihop igen. Ja. Yeah. Pussar till dig, gullibluten. Hoppas du får en fin vintrig jul. Med mycket snö. Och snart kommer januari. Då fyller jag år. Och jag ska ha kul. Jag ska dundra och braka i Sverige runt min födelsedag. Men jag saknar ju dig. Så det blir nog ingen dunder. Och vänta, det blir till sommaren. Massor med pussar, okej? Pussar, tack och tack. Ago. Ej, natt vet jag helst om att stäsa antalet. Och nu kommer min andra dotter och din mammas syster Agnes. Din moster. Hej Anton. Jag hoppas att du mår bra och har det kul nu under jul och så. Men vi saknar dig allihopa här. Vi älskar dig av våra hjärtan alla tre. Speciellt mamma. Såklart. Men vi vill helst att du är med oss, men i år blev det ju inte så. Men vi hoppas att på nästa år att du är med oss allihopa. Ja. Vi älskar dig av våra hjärtan. Ja. Stora kramar från din moster. Kram, hejdå. Ja, nej. Och nu ska vi se de där bilderna. Du kan ta hit kameran. Och du kan ta katten kanske. Du kan visa katten först. Här har vi gullipletten. Här är en liten tjej. Viva. För vi har två katter. Agnes! Ta hit Nimbus också. Hon är lika gullig som du, Anton. Och jättesnäll är hon. Pojken min du. Mosterskatter har vi. Ni kan sätta er med katterna här. Ja. Det blir så fin bild på det. Var snäll mot Anton nu. Kolla lite på honom. Ja, titta lite. Hälsa på honom. Mm. Ja, du är inte så glad idag. Nej, pojken. Men hallå, du ska vara glad nu, pojken. Nimbus! Nimbus, minsi. Kolla. Nimbus. Mjau. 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 Nimbus och Vivan. Hittar de två. Syskon söta. Vad är det pojken? Okej, nu ska jag visa Anton de bilderna som vi skickat till honom. Tack tjejer. Så här är ju album. Egentligen så är det här albumet köpt för länge sedan. Agnes! Mammas syster köpte det. Nej. Va? Det är din, ja just det, det är din syster. Kan du berätta om det här albumet? Var du köpte den? Jag köpte den i Lanzarote när jag var iväg med en familj jag bodde hos tidigare. Men jag ville ge den till Anton i julklapp. Så... För vi hittade ingen så fin. Nej. Här. Så vi ville ge den till honom. Ja, och hoppas att du tycker om den. Ja. Och den motsvarar ju vad vi vill visa dig, allt naturligt. Och... Ja. Tack Agnes, och du. Varsågod. Älskar dig Anton. Så nu ska vi gå igenom bilderna här. Och egentligen så köpte hon det här albumet redan 10 år sedan. Så jag har lagat den lite grann.
två av grejerna hade ramlat. Så jag har fixat ett björklöv här och ett eklöv. Med en... blomma från landskapet som jag hade gjort te av. Men här är det den första bilderna som när du kom. Det här bilden är tagen typ 5 minuter efter att du föddes. 17 september 12013. För vi adderar 10 000 år till eftersom urfolk har bott länge här. Och det finns under en bild till. Som är snarlik men lite annorlunda. Och den här bilden har jag tagit ur video där jag har dig i händerna. För det var jag som hade faktiskt avtal med socialen. Att de skulle hjälpa, ta hand om dig. Så att du hamnade i mina händer. Förut var lite sjuk då. Och det var ju svårt för henne att skiljas från dig. Men för att jag skulle få dig så bad jag socialen att hjälpa till. Men vad de gjorde, de gav inte dig till mig. Till mig som är din mamma som borde tagit hand om dig. För jag har de tryggaste händerna i världen. Jag har all kunskap och kärlek till dig. Men vi drabbades av ett stort företag som hade vinstintressen för dig. Och de stal dig från mig. För det är från mig de stal dig. För det var jag som anförtrodde dem och gav dig till dem. För att de skulle överlämna dig till mig. För Ruth hade ju väldigt svårt att skiljas från dig. Men hon var ostabil och var inte kapabel riktigt att ta hand om dig. Och nu går vi vidare på bilderna. Och jag har ju haft svårt att träffa dig för jag... har ju bett dem att jag får träffa dig så mycket som möjligt. Jag har bett dem att få träffa dig varannan månad, en hel dag. Sen har jag bett att få träffa dig. Varannan helg efter du fyllde 3 år. För de sa tidigare att det skulle vara möjligt. Men socialen ger mig ingen möjlighet. De döljer dig från mig. De skiljer oss åt. Men här första året så fick jag ju träffa dig. 4 gånger i varje fall. Men här är några bilder från när jag och din mamma var i gamla Uppsala och sjöng där på vikingakullarna. Det finns video om det på YouTube. Här är igen en bild från din födelse. Här är det någon minut efter att du föddes. Men så begick de ett brott mot dig direkt. För de injicerade dig med K-vitamin. Som har massa förskräckliga kemikalier i sig. Som till och med kan orsaka infertilitet. Men här på den här bilden på andra sidan så... står det lite mer om det. Här fick jag dig döpt faktiskt. Jag döpte dig vid rudan. Och det här är Eva, din jourmamma som de gav dig. Och det här är Marie Samuelsson som tog dig från mig redan på sjukhuset och... Och här är du i vagnen. I vagnen. Här är din mamma och här är din mamma. Jag, Ditta. Och här är du innan dopet. Då jag gjorde en massage till dig. En dopmassage. Smörjde in dig
med alla heliga oljor. Eller att du skulle bli av gudarna helad och skyddad. Och välsignad. För att ditt liv skulle vara välsignat av gudarna. Och jag sjöng för dig där under dopet. Både på lettiska och på engelska. Och på svenska. Och vi är här vid Rudan. Vid sjön Rudan i Haninge. Under ekarna. Och då gick din mamma ner till sjön och tog Rudans glasklara vatten och blötte ditt ansikte medan vi alla bad till gudarna så de tar emot ditt underbara och välsignar ett heligt liv till dig. Och din mamma och din moster gick fram till eken och till rudan och bad till gudarna. Och Agnes blev din gudmor då. Hon åtog sig att vara din gudmor. Men vi får inte träffa dig tyvärr, för vi blir förbjudna av socialen. Men så har vi en gård i Lettland. Det här är ditt gård. Det är du som är vår arvinge. Vår enda arvinge är du. Det är en otroligt fin gård på 4,5 hektar. Med 2 hektar skog. Med stora tallar. Och stora granar och björkskog och stor fält med trädgård där vi har sått potatis och bönor och gurkor och tomater och allt möjligt har vi gjort. Och här gör jag ett blomsterblot. Med första skörden. Det finns video om det på YouTube. På Baltic Sea Indigenous-kanalen. Och på Free Latvia-kanalen. Och jag har en kanal till som heter Radioactive BSR. Och där har vi ju varit herrar på gården. Här är vi inklädda folkdräkt, lettiska folkdräkter. Ja, det är väldigt fint där. Men nu är vi i Jordbro. För vi har en fin lägenhet här. Där vi hoppas att du kommer att bo med oss snart. Och här var vi ju med din morfar, Guntis. Då vi hoppades att vi skulle få tillbaka dig väldigt fort. Och morfar var ju väldigt mycket då och hjälpte till, Ruth.
Min mamma. Men när SOS vägrade att ge honom, det vill säga vägrade att ge dig älskade Anton till oss, då blev han ju så kraftig att han skaffade en son själv. Ja, och så här är faktiskt din morfar Guntis och din moster och gudmor Agnes. Med Julian. Lille Julian som är 2,5 år nu är faktiskt din farbror. Morfars son. Din morbror är han, för det här sagt. Din morbror är han. Men han är ju yngre än dig. Så du är äldre än honom. Så han är som en bror till dig egentligen. Ja. Så din morbror är som en bror till dig. Aha. Och här kan du ju få se morbrors mamma Garda. Din morfars underbara fru. Som hälsade på oss här i Jordbro, ser du? Ja, och de är så underbara. De alla väntar på att du ska komma till oss. Och vi ska leva lyckliga dagar. Eller hur? Mm. Ja. Hej Anton. Ja, och här är ju... Här sjunger jag till dig Anton. Och då var du ju bara några månader gammal. Och mitt hjärta var i stor smärta. Då jag kunde inte ta hand om dig. Och här sjunger jag. Det kan du hitta också på YouTube. Och det är Chris. Min älskade Christopher Busby. En världskänd professor i radioaktivitet. Som spelar nyckelharpa medan jag sjunger. Och det här videon heter så här. Så som det står skrivet här. Så du kan hitta och lyssna på det. Och här var jag ju hos dig. Med presenterna. En dag 19 november. Året 14. Och då hade jag också med mig en pumpa från vårt trädgård. Ja. Fint. Ja. Så fick jag ta hand om dig en stund. För det var 2014 som jag fick träffa dig fyra. Jag hade i varje fall 4 tider med dig. Men sen nästa år gav de mig bara 3 tider. Det här är din underbara vackra mamma. Kolla vad underbart vacker hon är. Oj, oj, oj. Det är min dotter Ruth. Din mamma. Ja. Och här är vi båda, jag och Ruth. Vi gick och krävde att få tillbaka dig. Det gjorde vi här redan 22 januari 2016. Som vi skrev att vi ska ha tillbaka dig. Men det blev ju inte mycket av det. De vägrade. Igen. Men här träffade Ruth dig. Din rara mor träffade dig. Och det var ju då 9 april 2014. Det är faktiskt min födelsedag 9 april. Och 2014 fyllde jag 48 år.
Men då bodde vi ju mer i Lettland, så vi fick komma till dig över havet. För jag har ett viktigt jobb. Jag är en systemforskare som håller på att skapa riktiga pengar för världen. Och riktigt bra kärleksordning. Och här sitter jag i mitt kontor i forskningsvetenskapsakademin i Riga i Lettland. För jag har faktiskt blivit både urfolkskonna, det vill säga drottning, och även president av staten Lettlands republik. En riktig folkettrogen ledare som kan och vet hur man ska tillbaka centralbanken som är stulen från folket. Här står jag vid centralbanken. Det finns video om det. Det är otroligt mäktigt. Och det kan du se på Free Latvia. Här står jag i rätten. Jag står i rätten i Lettland och berättar till domstolarna att de är inte riktiga domstolar. De är bara bankernas kontor som rånar folket. Och här står jag i ett annat rättegång och berättar till domaren att hon har ingen rätt att döma mig. För hon representerar Rothschildarna, en väldigt rasistisk maffia som rånar alla människor och slaktar dem. Det har de gjort under flera krig. Som din mamma är bra på att stoppa. Jag är väldigt bra på att stoppa krig. Faktiskt. Till och med atomkrig. Och Chris Busby. Vi jobbar tillsammans med honom för att stoppa atomkrig. Och vi har varit nu i rätten till och med i Sverige. För att stoppa slutförvaret av kärnavfallet i Forsmark. Och vi stoppade det också. Och här träffade jag ju dig 14 augusti 2014. Men här lekte vi tillsammans. Så väldigt roligt hade vi. Jag och du. Men den här gången då fick jag komma när din mamma hade ett umgängestid med dig. Och du kom fram till mig här. Mamma blev lite avis. Det är inte lätt när det är många som älskar dig och alla vill ta hand om dig. Men den här bilden är faktiskt... Det här är en bild när jag skickade till dig present. Den här pottan har jag köpt till dig. Och på den stod det också webbsidan antonr.lv. För att där sjöng jag till dig och lämnade lite meddelanden. Och vaggsånger hade jag lagt länkar till. Och bilderna. Men det var Ruths umgängestid med dig. För hon tog bilden. Men då hade de precis vaccinerat dig. Mot vår vilja. Så du fick faktiskt en inflammation. Och du mådde inte bra, berättade jourmamman Eva. Du grät mycket och var väldigt orolig. I någon vecka minst. Efter vaccinationen. Och så tröst åt du, så du blev lite stor här. Och sen fick du feberepilepsi, vilket var riktigt läskigt.
Så vi polisanmälde brottet. Att de hade förgiftat dig och skapat hjärnskadat. Men eftersom anmälan gick ju till brottsutövarna själva. Så kunde de lägga ner. Det är därför jag har blivit världens urfolkskonna. För att stoppa den här brottsligheten som kan förgifta barnen och komma undan med det. Och stjäla barn från de som älskar och skitar dem. Här var din mamma med dig. Och här var din moster. Med mig på ett umgängestid. Åh, vad jag ville ta dig med mig. Men de fick... Det fick jag inte göra. För då skulle de kallat polisen och satt mig i fängelse. Så hemska tider är det nu. Så hemska är de du bor hos. Och här är Agnes som var med mig. Och här är... Mina döttrar Agnes och Ruth tillsammans. Din mamma. Och din moster. Och din gudmor. Och här är bilder på mig när jag arbetar som... ordförande av lettiska föreningen. Varmed jag blev också president av staten Lettland. För lettiska föreningen är den viktigaste föreningen i Lettland. Som förenar alla letter. Och gör dem till sin markförvaltare. Så att ingen någonsin skulle kunna ta från oss våra barn. Agots Martin, she's what us. Agnes, kunde du tjejs gär? Tack för mig. Ja, jag skriver dig till. Okej. Så jag har skrivit allting på svenska. För det är det språket du förstår. Men du ska lära dig lettiska. För det är ju en riktig lätt här du. Ska se till att du får lära dig lettiska. Så du kan prata med din pappa också. För du är ju väldigt lik din pappa. Det är du. Och jag älskar din pappa också. Ja. Och det här är den sista bilden. Den senaste bilden som jag har av dig. De lät mig inte träffa dig själv. Men jag fick se dig här, min älskling. Så underbar du är och så lycklig du är. Träffa din mamma. Åh, jag bara smälter när jag ser de här bilderna. Du är så,
så lycklig här. Jag har inte sett dig så här lycklig. Tidigare. Men jag hoppas att jag får se dig ännu lyckligare snart. Så lycklig du är när du träffar din mamma. Och du har saknat henne, ser jag. Jag älskar dig, Anton. De har skilt oss åt. Vi får se till att den här skilsmässan tar slut. Du ska veta att vi har allt i vår makt för att få dig tillbaka. Och gudarna är med oss. Så det kommer att ske snart, älskling. Det här brottet kommer att avklaras. Uppklaras. Så fint är det, älskade Anton. Det här albumet som vi skickar till dig. Och här är Viva. Miau. Vill du ringa? Och här är Nimbus. Nimbus. Såg du det här tecknet? Du såg inte det. Det är det tecknet som jag ritade på väggen. När de höll på att ta bort vårt hem. Det här tecknet. Helt magiskt. Skyddade oss. Och vi bor här nu. Och vi kommer se till att vi får flera lägenheter till. En till Ruth. En till Agnes. Så att de kan bilda underbara familjer. Och få fler barn. Och vi får se till att du kommer till oss. Så att du kan växa med alla dessa underbara barn. Men du kommer ju vara äldst. Du, Anton. Du är vår äldste. Arvinge. Du är vår kronprins. För din mamma Ditta har skapat urfolks världssamhälle. Och jag är konna. Och mina döttrar är prinsessor. Och du är en prins. Och jag ska lämna till dig alla kunskaper. Så att du ska föra urfolks visdom vidare till kommande generationer. Så att du kan skydda alla ätter av världens urfolk och alla de som trogna urfolken. Alla kärleksmänniskor ska du skydda. Jag ska lära dig det. För du är av gudarna utvald. Urfolksprins. Och
Det finns Leif av Gotland och Östersjövälde som jag delar kronan med. Och han kommer att vara din lärare likväl. Och det finns professor Christopher Busby som räddade dig då din mamma var vilsen och sa Anton ska födas. Inga socialer ska stoppa detta. På socialen försökte faktiskt. Så du har oss konungar som har skyddat och kommer alltid att skydda dig. Som kommer att lära dig. Som var gudarna vara med oss. Och med dig, min älskade Anton. Och kom till mamma. Kom i mina trygga armar. Jag har allt du behöver. Och jag kommer alltid att skydda dig. Jag är pålitlig och stark, trygg och kärleksfull. Och du är mitt ögonsten. Och den här broschen, den visar 14 hjärtan som alla står för 14 viktiga saker som jag ska lära dig. Som alla ska vara kärleksfulla. För att du ska bli mäktig. För att ingen ska någonsin kunna göra dig till löneslav. Så som de har gjort. Dina nuvarande vårdgivare. Så som du ska alltid kunna ge trygg, kärleksfull hem. Och allt människor behöver till alla kärleksfulla människor. För du är en prins och du kommer att bli en kon. Vi älskar dig.